Lots of crabs. Mini fish, kolla här. Is it? Ja, kolla. Kolla här. Oh! Titta, han har fisk i magen. Oh! Fisk som rör sig. Det är ju coolt där. Ja. Nu åkte fisken ut. Där är vattnet, ja. Vad häftigt. Ja. Han droppade kamera. Vad härligt, Jonna. Ja. Oj, vad krusat vatten. Ja. Det är svårt att filma mot ljuset. Jag filmar på sidan här ett tag. Hur länge kan man filma? Länge. Men jag sitter fast. Jag filmar lite åt andra hållet. Ja, tack. Nu, sätt dig. Går det där bra? Ja, det går bra. Oj, här är en grotta. Ska vi in i grottan? Har du något ljus? Ja, men det blir... Titta. Kan man gå upp och gå in? Vill du inte? Jag vill sitta här. Vill du gå upp den eller inte? Det lyser i taket. Ja, it's okay. Det har inte gått, eller? Nej då. Hej, Anette! Filma lite. Jag filmar lite, ja. Ja. Vi skippar och kliva av mig. Vad häftigt. Går det bra, Jonna? Ja, muskler. In med armen, så du inte gillar dig. Oj, den var inte hård. Nej. Nej, inga apor här, va? Ja. Ja. No monkey here? No monkey. Jag startar en sån long tail boat. Det märker vi nog. Det hörs. Har det sprutar de där motorerna? Ja. Vad häftigt här inne då. Ja. Så du? Nej. Det är som en lagun här. Ja, Filmar du? Nej, jag filmar fortfarande. Jag filmar en stund till, tänkte jag. Sen så. Vilka formationer. Helt otroligt. Vadå för något?
Nej då, vi hoppar över och går på land. Vi kanske kan åka under här. Hej, hej, hörni. Hej! Kolla, det är som pelare det här liksom. Håller upp det här. Ja, vad häftigt. Ja. Jag hoppar inte i land nu, utan jag åker hellre runt. Ja. Men ta av så här. Men ta av han då. Ta av han då. Ta då, gör det. Jag går över han till våran. Du hjälper han då bara. Nu ska vi igenom en grotta här framme. Mm. Jag ser. Vi snart åker vi så. Här är nog mycket krabbor, hörni. En krock iväg. Men inte denna djur alltså. Hej, Anette. Hej, Ja, den som vinner till den där. Var det geggigt? Finns inte... Jag tänkte man skulle se några djur. Ja, Den där. inga apor här. Kobra kanske? Ja, precis. Ja. Alla djur, alltså fåglarna som sjunger och det. Jag tyckte att jag såg en apa här. Gjorde du? Det kanske finns. Någonstans. Grönt och roligt där. De här grottorna här. De här grottorna. Där är väg in. Här går det att åka när det är vatten. Ja, när det var. Ska vi stanna där? Nej. Just filming. Oj, oj. Titta in igenom. Oj, vad häftigt. Långt där inne är öppningar. Cool. Det är som en strupe. Oj. Jag ska åka. Jaha, det är en sån här walking fish. Walking fish. Ja, kolla där. Det är en fisk där. Går det att zooma? Ja, på ljudknapparna så. Nej, det var bara ljus. Det var... Där ligger den. Det blir så Ja, det blir väldigt still. lite svårt. Vad häftigt. Oj. Han bara ligger still. Han bara ligger. Holiday for the fish. Nu rör han sig lite. Ja, vad de kastar vidare. Betyder det att det finns mer sådana? Sådana här fiskar, ja. Ja, det gör det säkert. Ja, jag tror det står en till. Tänk att det finns fiskar som går upp på land sådär då. Varför gör de det egentligen? Jag vet inte. Men det är otroligt häftigt. Why is fish on land? You know why fish is up on land? Why? You know why it is up on land? Ta upp händerna, man vet aldrig vad som finns i vattnet. Det kommer en piraya. Nej då. No piraya. Can we go in there? Ja, jag tror det. Filma upp här. Oj. Här högt upp. Problem. I go out. Ja, går det. Här var det. Grunt.
trycker armarna åt sidorna. Ja, Dennis will walk. Yes. Ja. Tack Dennis. Vad snällt av dig att gå och vi får åka båt. Ska jag inte svara att jag inte så svart. Okej. Funkar det? Det kan lika mycket sand. Nu råkar det in. Ja, nu åker i grottorna här. Vad ska vi kliva av? Nej, nu åker vi i grottorna. Ska åka här in ett tag. Åka och titta lite. Kommer vi in. Monkeys? Här är det. Här är en apa där. I trädet. Ser du? Ser ingen apa här. Det hänger i rep. Ja. Ja, kolla. Det är som ett tak ovanför oss nu. Ja. Kolla där uppe, kolla här framför oss nu. Mm. Som undersidan av ett träd. Massor med utbuktningar och inbuktningar. Här blir det mycket gupp. Nu kommer vi ut till stora vattnet, stora havet liksom. Ja. Var det en fisk? Ja. Ja, fisk. Ja. Ui. Ja, en trådslända. Visst var det där? Eller något. Kolla här. Det är paprika på väggen. Alldeles rött där. Ja, jag vet inte vad det är för någonting. Där är en krabba. Åh! Går det bra, Jonna? Blir du åksjuk eller går det bra? Det går bra. Ja. Kommer det lite vatten? Ja, det blir lite blött. Det torkar. Eller hur? Här. Så är det jag tappar för kamera. Ja. Och här sticker det ut en. Oj. Sticker ut en massa saker. Här ovanför. Kolla upp och Oj. Det är bara... kolla krabban. Åh! Han gick nyss. Det är krabban, Jonna. Big one. Big. Här, precis där. Här går de. Ja, lyssna huvudet på dig. Shit! Där är en. Jag försöker fånga dem. Small ones! Jättesmå. Black one, ja. Deadly poison. Åh, där! Stora krabbor. Oh, vad snabba de är, krabborna. Gud, vad häftigt. Kolla bergen. Ja, nu är vi. Jag känner man så bra nog lite när man ser alla de här bergen. Ja. Sitter. Där är en till krabba. Oh, big one. Big one, yeah. Ja. Det är många krabbor här. Ja, de äter. Sitter och slevar i sig. Ja, äter massa snäckor och sånt. Kolla grottorna här framme.
vattnet. Här då. Ja. Oj. Vad häftigt. Ja. Det ligger något skrot där. Ja. Stora krabbar överallt. Ett drake ovanför oss. Ja, det ser ut så där. Tänk på här andra. Yeah. Vadå? Kolla. Va? Filma den här då. Det är en stor kuk! Big dick! Vad häftigt hörni. Ja. Vart började vi åka? Jag vet inte något. Där borta. Mellan de här. Nej. Jag vet inte. Gör det. Du har inga handdukar eller någonting med dig? Inga cigg, ingenting här. Jo, jag har handduk och där. Ja, det har jag. Bad. Vilka grottor där uppe. Men det är kulare att åka kabel. Ja, det är lite häftigt hörni. Ja, det är det. Ska vi till våra lilla beach här fram. Där är den. Så nästan ut som dödskallar överallt. Man ser hålen. Beachen är mitt i solen. Nu knäpper jag av kameran. Ja. Det är ändå till fortfarande.